Joseph. Så, okej, okay, du kör. Som man kan se så verkar det som att man börjar precis där man avslutar. Så ja, här var ju Poppy då förut. Som en skåp typ. Så jag vet inte. Åh, helvete. Oh shit, vänta. Wow. Okej. Men här är någon tapet eller någonting. Jag vet inte vad det är, men... Snu, kör på här. Hallå? Hur är det? Jävlar vad tomt det är här alltså. Starry. Men inte till hell den här gången. Day 09. Alright. This way. Är det Poppy eller? Elliot Ludwig. Vad fan är här? Jaha, okej. Okay. Vad är det här då? Okej. Så det verkar som att vi ska dit, men då måste man nå hit först då. Jag ska se vad som händer. Alright. Det kan man typ... Ja, man kan svinga sig alltså. Nej, ni jävlar. Vänta, vänta. Man springer, sen tar man tag, sen släpper man där. Sådär, ja. Nice. Okej. Okay. Ska vi se. Hallå? Get the press here. Nu ska vi se. Jag ska fixa det där med mikrofonen sen också, men... Just nu vill jag bara köra igen det här. Okej. Okay. Här har vi... En nyckel. Nice. Oh, shit. Tjena. Hey, what the fuck? Vad är det där för någonting? Ja, den kan vi inte kolla på. My best friend. Okej, det verkar som att man kan gå upp där. Men vad är det? Oh, en tape alltså. Vad är det? Kan vi ta den här också? Nej, okej. Ja, här var den. Shit, vad är det? Okej, ta den här. Vad är det för lapp eller någonting? Ja, vi kan inte se hur det står, men ja. Nice. Ja, kiss me see. Nej. Huggy och Kissy. Okej, så där är verkligen Kissy Missy då. Och där är Hugwag. Men vi sätter in tejpen här så ska vi se. Playtime Co. is the product of a great man by the name of Elliot Ludwig. Divorced, but a family man at heart. His sights were always set on bringing amazing toys to amazing children around the globe. Ludwig spent countless hours in the factory, working overtime relentlessly in an attempt to continuously innovate and surprise. In the 1960s, an unfortunate family death had pushed Ludwig down to his lowest. But with so much ambition, he rose back up and continued to fulfill his vision for the Playtime Co. toy factory. Ludwig could never be content leaving a project unfinished. But just how did one man come to create such an astounding empire? How did he manage to stay determined even after suffering such a tragic loss? It all began in the fateful year of 19... Right, den här Elliot. Det verkar väl vara han som höll på att jobba här. Kom på med massa idéer och allting och... ja, skapa allting då. Ja, då kommer vi ner här då. Sen kollar vi här. Varför dör? Va? Alright. Okej. Okay. Så hon bara hjälper oss. Ja, där. Sen går man väl typ sådär. Sen här. Och sen där. Va? Ja, den bara connectar inte här uppe.
Yeah, so that's nice. All right. Okej, så Poppy bara hjälper oss. Nice. Va? Är hon där uppe? Okej, nice. Då ska vi se här. Då ska man väl hit, eller hur fan ska jag komma upp dit? Alltså, jag men chilla, vänta. Hur fan ska man komma dit alltså? Jo, vänta. Hallå, chilla. Ge mig någon jävla låda, alltså. Ja, sorry Poppy, jag kan inte hjälpa dig, så alltså, det är kört, alltså. Ja, men alltså, vad fan ska jag göra då? Jag har inga lådor! Nej, jag får testa ut lite typ här och inte. Fast det går inte heller, för fan, alltså. Alltså, jag tror inte det är så jag ska göra, alltså. Det går inte fan timmar bara fucking komma upp där, alltså. Vad är det här? Jaha, ska man dit eller någonting? Är det seriös? Alltså, hon kunde sagt det, alltså. Vad är det här? Eller jag vet inte hur fan man ska hit, men... Okej, okay. Ja, man skulle dit. Okej. Okay. All right. Hitåt då. Ja, här har vi. Okej, ja, då fortsätter vi här efter 3 timmar. Och så. Då ska vi se här. Nu äntligen, alltså. Oh shit, det är värsta voiden, alltså. Vem fan är det som sjunger? Det är fan lite creepy, alltså, men... Kanske kissa mig så här. Okej. Ja, för det är lite... Yes. Okej. Okay. Ska vi se. Vad är det som händer? Vad är det? Ja. Nej. Det är Poppy. Eller vad? Det är lag. Oh shit! Oh nej! Inte mommy long legs. Som vill att det ska bara hoppa ner, alltså. Det enda kan jag göra så... Hallå? Varför faller jag bara? Nej. Wow, jävlar! Det är för tunn eller något. Försvann det? Nej. Okej. Okay. Ja, vänta, jag kommer, Poppy, alltså. Nej. Vänta, vad är det här? Eller ett Ludvig ställe. Ja, oh, det är de här som har jobbat här på... på det här stället. Vad händer här ens? Ja, jag vågar typ inte slå den där, alltså, men jag går lite power för att kunna komma till Game Station då. Då ska vi power upp den där, och så om vi börjar... Med, nej, vänta. Vi börjar med strömmen. Vänta, så här. Ta ström här. Så där, ja. Va? Ah, vänta, va? Vänta, är det typ så här då? Någonting? Att man... Ta ström från den där och sen och sen bara klickar man där. Nej, kanske att man
verkar som att lösningen på den här grejen var att man skulle ta el på den där. Sen typ går den så. Sen så där, ja exakt, och sen så rakt över här. Så där har vi det. Så öppnas sån där. Då går vi in i game station liksom. Så att yes. Åh, oh, där såg man i trailern också. Ja, nu jävlar. Det är jävligt tyst här alltså. Ja, där har vi fucking lag, dörren. Åh, oh, nej. Oh shit. Oh shit, oh shit. Åh, oh, nej. Poppy, vad har du gjort? Vänta, min arm är borta. Ska jag springa eller? Nej. Ja, det går inte ens. Fan, jävla pappi alltså, nej. Okej, okej, chilla, chilla, chilla. Så, holy shit. Okej. Okay. Förlorade min arm, men... Ja, sen var den här bilden också. Som fick se förut. Oh shit, alltså. Jaha. Så får vi leka lite, alltså. Alltså med hela gänget, jävlar, alltså. Holy shit. Vad är det här? Press here. Vad är det för något? Men vi går väl till tåget då mot. Antar jag. Vi ska se. Vad? Kissmissi? Vi ska se. Nice to hang also. Guess just go up in here. My mommy long legs. Oh, so nu låste vi upp, vet du det? Guess tåget kommer typ sist eller någonting, antar jag. Jävla långt ljud, men nu har vi en trappa till Musical Memory. Sen har vi Wakahagi där och sen Status här då. Ja, men då drar vi till Musical Memory här. Ska vi se här. Wow, är det här? Okej. Där var det låst, okej, okay, men då är det bara den här vägen kvar då. Ska vi se. Som händer. Det är bara lag. Ändra upp och ner här. Det här känns inte som en bra idé alltså. Vi drar den här. Okej, sådär.
Oh shit. The molding room, okej. Va? Ett kort, eller så här. Ja, den här. Vad fan är det här? Det är typ ögon eller någonting. All right. Ja, så ska jag klicka här. Jaha, jag måste fixa den här eller någonting. Sådär. Ska vi se här. Yes. Stäms de och åker in där. Sen ska de väl in där då. Hej, vad så händer alltså? Klickar man på den här knappen. Så får man färg på sig någonting. Va? No paint in machine. Wow, vänta. Hej, hallå. Hej, vad som händer? Vad ska kolla vad som händer där borta, antar jag. Det är någonting som är problem här. Så, ja, den här behövs, okej. Okay. Just det, mer färg in med den. Sådär, nice. Och då drar vi ner den här. Okej. Okay. Sådär. Ja, då kommer den där gröna handen alltså. Eller fem stycken alltså. All right. Då klickar man på den här. Så. Då är jag helt klar här. Sen tar man väl en hand eller något. Så. Nice, då har jag mina händer tillbaks. Ja, där kan jag på eller någonting. Fan är det här, men... Okej, okay, så... I trailern så kunde man göra sådär. För att få en För att få en hand i alla fall. Laddad hand. Det är något enter. Ja, hallå? Vad var det? Reduce, reuse and recycle. Eller så. Okej, vad... Vad vill den här personen säga? Eller kaninen? Nice. Nej, det är fel faktiskt, men... ja. Okej, så nu har vi kommit igenom här. Då kan man gå till det här rummet. Det här sitter som fucking Star Wars här. Första Darth Vader-rummet där. Trampar man här. Och sen... Wow, lagg inte. På playtime? Nej. Welcome to musical memory. This advanced memory and cognitive recognition test is designed to stimulate several segments of the brain. Allowing us to see how quickly and efficiently a sequence of colors will be shown, and you must recreate the exact sequence using the buttons around you. Okay. Bunzo will slowly lower towards you. When you complete a color pattern correctly, Bunzo will rise back up. When you input a pattern incorrectly, Bunzo will lower towards you faster. If Bunzo reaches you, your test is over. The test will become more difficult as it continues, with longer patterns in quicker succession. Okay. That's all. Good luck. All right. What's time? Playtime. Okay, nu känner jag. Oh, isn't it amazing? Oh shit, alltså. Ja, varför kommer han... Hallå, varför kommer han så långt ner? Så är det... Han fucking dör, alltså.
Han har inte startat den här, säger du. Kan jag upp med dig, hallå? Så nice. Jävlar, mamma är lång längst, alltså. Okej, nu jävlar. Blue. Yellow. Blue. Yellow. Aha, vänta. Blue. Yellow, va? Men vart är blue? Yellow. Yellow. Fuck, jag kan dö. Han är här. Okej. Okay. Det blev yellow, det fanns ju bara yellow, eller vad? Ah, blue, yellow, blue. Okej, okay, så först är blue och sen är yellow, okej. Okay. Yes, yes, yes. Blue. Blue, yellow. Blue, yellow, green. Blue, yellow, green, blue. Blue, yellow, green, blue, red. Blue, yellow, green, blue, red. Blue, yellow, green, blue, red, violet. Blue, yellow, green, blue, red, violet. Eller någonting. Holy shit, det här börjar bli svårt. White. White. White orange. Va? White orange, nej. White orange. White orange. White orange. Yay, that's far. Yay, heart. Yay, heart, red. Yay, heart, red. Yay, heart, red, bye. Yay, heart, red. Så P, eller något. Yay, heart, red, bye, question mark. Yay, heart, red, bye, question mark. Oh, oh shit, alltså. The round 5, vad är det här? Va? What the hell? Yellow, green, red. Fan ska jag veta, så är det. Jag kom bara längre ner. Vi kan inte klicka på en sån som... Hur fan skulle... Alltså, har man fortfarande... Alltså... Inte igen, hallå, vad fan? Vänta. Vänta, den där panikknappen då. Ja, sådär alltså. Jag klarar det alltså, nej. Haha, nej. We're doing such a splendid job. Mommy has decided to give you part of the code for the train. Look on. Take it. Vad var det? Okej, vad är det här? Train code, 1 av 3 eller någonting. Plain time code, train access instructions, 1, eller vadå, aha, det är den där Bonzer Bunny eller någonting, Kissimissi eller någonting, tror jag, sen Cat B och Mommy Longlegs eller någonting, sen står det inte så jättemycket mer, men ja, det är en 1 eller någonting.
Alltså det är den där jag fattar och det här, så att, eller vänta, står det någonting? Nej, men då tar man ner den. Vad frågar jag kan? Mommy was hoping the game could last a little longer. It's okay though. Mommy knows other ways to play with you. Okej. Och nu låser upp den upp det här stället då. Va? Ja. Hej, va? Jaha. Jag bara får inte dra eller något. Okej. Ja, då ska vi väl hitta inte. Ja, då går vi in här. Ja. Sån där man med lång legs, alltså. What the fuck? Wow. Vad är det för ställe? Okej. Som de här, vänta, vad är det här? Vänta, säg inte att... Punchline? What do you call a dino with one eye? Det är det, nej. Nu ska vi se här. Ja, vad är det där? Jaha. Ja. Åh, shit. Fy fan. Nej, nej, nej. Bro. Bara stå där alltså. Gör fan ingenting alltså. Jag kommer fucking dö alltså. Varför fucking tepa igen eller någonting alltså. Okej, var snäll, snäll alltså. Jag ska bara... göra så kanske. Snälla, låt mig vara... Oh shit. Okej, vad är det för spak då? Fan, drar man ner den här. Så jag vet fan inte vad jag gjorde med över det. Okej, där var jag låst. Sen faktiskt har styrt på mig. Sen finns det en annan typ där. Men... in där med den. Så ska vi se. Well, it finally happened. After years of being ignored, the company actually heard all my complaints. Yep, they listened very carefully. I guess my words must have really inspired them to take action. Because the next day I got demoted down here to the freaking island of Misfit Toy! Oh shit, us. Right, jag tar lite igen nu alltså. Sådär. Just det, jag vänder mig så här. Bara rör honom med lite el. Nej. Sätter el på honom eller något. Vänta, där är en crane typ. Så tydligen var det jävligt enkelt alltså det. Det är bara att man behövde dra den här, jag såg inte spaken där men. Och så ska man dra den så att den hamnar... lite längre fram då, antar jag. Ska vi se här. Yes. Sådär alltså. Sen kan jag bara dra fram den här. Och så droppas den där. Yes. Så basically, den här måste dras till den där och sen kan man plocka upp den. Så kan man komma upp. Men... ja, det här kan ta ett tag så liksom det är bara... ja, men så då. Men nu tar man el. Och sen man så. Och
Och sen så drar man ner den trappan helt enkelt på i den som man vill och jag orkar inte alltså, men ja. Så, nu står den där. Inte i vägen längre, så ska vi ta lite ström på här och klicka där. Sådär då. Nu jävlar. Yes, okej. Då går vi hitåt. Kommer vi vidare i det här spelet alltså. Ska vi se. Ja. Oh. Här är ju allt mörkt igen alltså, men... Här är en poster. Healthy bodies, healthy workers. Hur är det? Jag får väl göra typ så här att man åker upp här. Och sen så... så här. Så man släpper där. Crouch här. Eller så här. Ja, men crouch här. Ta tag i den där. Gå runt. Så. Hoppa ner här. Ta den där och bara klicka där. Så där, nice. Och nu för att komma upp igen så kan vi göra... Eller nej, vänta. För att bara klicka där, ja. Exakt. Och då kan vi komma vidare. Okej, nice. Nu jävlar. Hallå? Är det någon där? Ass. Ja, luften var där i alla fall. Någon annan? Okej, då går vi. Nu ska vi se vad vi är då. Nej. Någon som försöker blockera dörren alltså. Nej, det tillåter inte jag. Oh shit, spiderweb, det där är inte bra alltså. Mommy eller ett sparty. Men mommy loglings har varit här. Legs också, inte längs. Ja, då var vi klar där nere, verkar som. Okej. Okay. All right. Så där verkar det som att det är en lampa som blinkar sånt. För just nu så verkar det som att jag är klar med den här delen av chatten. Det blev hjälp av video, men ja, jag kommer nog göra här typ 3-4 delar eller någonting. Så ja, men det var det för den här delen av Poppy Playtime chapter 2. Så om ni gillar den så glöm inte att like och subscribe ifall ni vill. Ifall ni är nya till kanalen kanske också. Så ses vi i nästa video. Hej då!